بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Älskade bröder och systrar i islam, må Allah bevara oss alla och skydda oss och hjälpa oss och underlätta för oss i det här livet och nästa liv. Allahumma amin. Alhamdulillah, vi har klarat ännu en dag av Ramadan och jag hoppas verkligen att Allah hjälper oss hela Ramadan med bönen, med fastan, underlätta för oss, stärker syskonskapet, broderskap, systerskapet, gemenskapen. Må Allah underlätta. Allahumma amin. Älskade syskon, vi har gått igenom olika ämnen, alhamdulillah, och det är planen. Under hela Ramadan, gå igenom ett ämne, prata lite kort om det. Och kom ihåg, varje ämne jag pratar om, jag kortfattar det alltså ordentligt. Tawhid, det är 20 minuter, pratar jag. Akhlaq, 20 minuter. Det här är ingenting. Jag touchar vid ämnet. Det är för att ni ska höra om ämnet. Okej, wow. Du vet, fått en överblick för att sen lära er mer om varje ämne, inshallah. Lyssna på föreläsningar eller gå kurser, eller vad det än må vara. Islam.nu har väldigt mycket föreläsningar. Även Islampodden och liknande. Det andra är, det var en liten pojke som gick bort här i Tensta idag, eller igår kanske. Må Allah ge han janna, som vi nämnde i början av, innan vi skulle be bönen. Må Allah förlåta honom och ge han paradiset. Amin. Och det som är skönt som muslim, det är att vi tror på nästa liv. Och vi vet att vi kan hjälpa våra döda när de har gått vidare till nästa liv, när de är i gravlivet. Vissa muslimer tror att man hamnar direkt i janna så här. Nej, det man måste läsa på lite. Det finns barzakh, gravlivet. Och vi kan hjälpa våra döda även om de är i graven genom att göra dua för dem. Genom att någon bygger en brunn för dem, gör hajj för dem, gör umra för dem. Låt oss säga nu, jag köper en mushaf, en koran. Jag lägger den i moskén med avsikt att det är för mina föräldrar som gått bort. Då när någon läser, de får belöning. Hänger ni med? Även i välgörenhet. Till exempel, vi sa att jag vill betala, hjälpa till att betala för testaträff hela månaden. Jag lägger 500 kronor för typ min pappa som har gått bort, exempel. Men avsikten att det är fan, jag behöver inte säga något, bara avsikten. Och det hjälper honom nu i graven. Och den här grejen att det här finns i vår religion, det är också en tröst. Att livet tar inte slut. Utan döden är endast början på det eviga livet, det längre livet. Hänger ni med? Och det är en tröst för den troende, att han vet, okej, det är inte slut än. Det finns en annan dag, det finns ett paradis att längta efter och att sträva efter. Och alhamdulillah, jag kan säga så här, det är jättefint att se så många ungdomar vara religiösa. Börja be, gå, fasta, små ungdomar. Ni ser ju, vissa är 10, 12, 13 år som kommer hit, vissa 17, 18, vissa lite äldre. Det är jättefint att se att folk, trots att de kan göra allt haram, vilken haram du vill, ändå du väljer att gå en rak väg. Det är inte likadant som att du bor i ett samhälle där alla ber, alla fastar, det är den överallt. Yani du bara, det är på rutin du gör saker. Nej, du har ett val här. Och du väljer ändå att komma och göra det som är rätt. Hos Allah, vi vet inte hur stort det där är. Men vad vi ser utåt sett är det stort. Speciellt ett land som kallar det till allt annat än islam. Till och med bekämpar islam och bekämpar din religion. Och sprider tvivel om din religion varje dag. Ändå du säger la ilaha illallah muhammad rasulullah. Alhamdulillah. Älskade bröder och systrar. Idag vi kommer prata lite om dhikr inshallah. Det är också en stor handling i islam att ihågkomma Allah subhanahu wa ta'ala. Jag vill bara säga en grej till dem i liven snabbt. Ni som är i liven, ni ser att jag har länkat till ett swishnummer till Helsingborg moské. Det är för insamlingen till Helsingborg moské, alhamdulillah, som vi ska göra under Ramadan. Och alhamdulillah, vi har redan fått in av 10, en mille är klara. Alhamdulillah. Tacka Allah. Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt i Koranen, فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ وَشْكُرُولِ وَلَا تَكْفُرُونَ. Minns därför mig så ska jag minnas er. Och visa mig tacksamhet och var inte otacksamma mot mig. Vi finns, jag lovar er. Vi finns. Och syftet med varför vi finns är att ihågkomma Allah. Ihågkomma Allah. Varför tror ni när vi gör tawaf runt Kaaban? Ihågkommer vi inte Allah. Dhikr till Allah. Vet ni hur man börjar tawaf? Vad man börjar med att säga när man är vid den svarta stenen? Är någon som vet? Bismillah, Allahu Akbar. Subhanallah. Och när du går mellan Safa och Marwa, det är det som profeten nämnde i hadis, att det här att vandra mellan Safa och Marwa, att kasta små stenen sen när man går till Jamarat i hajj, det här med små stenen, allting det här är för ihågkomsten av Allah. Att du ska ihågkomma Allah. Förstår ni? Det finns en längre hadis om en dua man säger när man går in i marknaden.
Och det är så här, man får en miljon belöningar, en miljon synder försvinner. Vissa lärda inte överens om hadisens äkthet. Men de som säger att hadisen stämmer, de säger, vet du varför det är så här enorm belöning? Av att säga den här du'an när du går in i en typ köpcenter, Mall of Scandinavia, Kista, vart du än går, ett köpcenter, en marknad, bazar. Ni vet i våra hemländer ibland, det skriks mycket. Någon säljer äpple, någon säljer någonting annat. Det är fullt med ljud. Du glömmer Gud i den här tillståndet ibland. Du tänker, jag ska handla det här, jag ska handla det här. Fika, kaffe, du glömmer alla. Så den som ihågkommer Allah där och då, halas, han får så här stor belöning. Och så här mycket synder försvinner och så vidare. Det kallas hadithet suk. Hadisen om marknaden. Dua och suk. Yani den dua man gör när man går in i marknaden. För det ihågkommer Allah. Allah. Det är jättestort syskon. Och profeten sallallahu alaihi wasallam, han brukade be väldigt mycket om natten. Alltså frivilligt. Tills hans fötter, han fick som sprickor och sånt. Så hans fru frågade, varför gör du så mycket när du ändå har blivit förlåten? Allting. Du vet, profeten alaihi wasallam, han är förlåten tidigare, det är efter allt. Då sa han, ska jag då inte vara en tacksam tjänare? När jag har fått allt det här av Allah och blivit förlåten, ska jag då inte göra ännu mer gott? Och vara ännu mer tacksam? Och vad säger Allah? Visa mig tacksamhet och jag ska ge er mer. Vill du ha mer? Visa Allah tacksamhet. För allt du får. Även när du öppnar kylskåpet, du ser massa saker i ditt kylskåp. Säg alhamdulillah, tack alhamdulillah, tack Allah för att jag har fått allt det här. Bara det faktum att vi har vatten som är rent, kallt och varmt när vi vill. Allahu Akbar. Jag var nyligen utomlands. Jag var i Egypten. Jag var i Medina sen åkte till Egypten. Kort stund. Jag var hos en av mina, min farbror. Hos min farbror vi pratade. Det blev släkt. Jag tänkte, vad hände? Alltså nej, det är en ny system. Alltså regeringen släcker ner en gång per timme i varje mantika, i varje typ område. Vi säger Tensta klockan 18.00 varje dag. Det ska vara släkt en timme. Jag säger, subhanallah. Jag frågar, men vad händer med den som håller på med arbete, inlämningar, uppgifter, allt? Och förstår ni vilken jamma vi lever i, syskon? Bara det här med varmt vatten, att det kommer direkt, och kallt vatten kommer direkt och allt det här. Ni vet själva att många har inte. Glöm hemländer. Här runt hörnet, vissa av våra grannländer nära oss har inte ens det här. Rent, vi måste köpa vatten eller ha filter. Att visa tacksamhet och komma ihåg Allah för vad han har gett en. Minnas Allah. Varför tror ni vi har adhkar sabah? Vi har inte, förlåt mig. Adhkar, alltså dicker när man vaknar. Och sen har vi morgondicker efter salat al-fajr. Och vi har kvällsdicker efter salat al-asr. Och vi har nattdicker när du ska gå och lägga dig. Och vi har dicker när, alltså ihågkommandet av Allah, ihågkomst. Alltså dicker är åminnelse. Vi har när du går ut från hemmet. Och när du kommer hem utifrån. Och när du går in i toaletten. Och när du går ut. Och när du äter. Och efter du har ätit. Och när du tar på dig. Och när du tar av dig kläder. Subhana, i allt vi har någonting där vi ska ihågkomma våran skapare. Varför? För att dunya... Ni vet själva, Netflix, gaming, ute, sociala medier, TikTok, scrollande, allting. Mycket av det här. Ta dig bort ifrån att ihågkomma Allah. Du glömmer bort Allah. Tills du kommer till salat. Då säger Allahu Akbar. Och även i salat, subhanallah, ibland man tänker på annat. I din bön till och med. I den här 5 minuter som du skulle ge till Allah. Du står där och tänker, du glömde bort subhanallah, vilken sura imamen läste. Sådär. Oh. Shaitan, han jobbar. Även i bönen kommer en shaitan som kallas khinzab eller khinzab. Vad säger jag? Khinzab. Khinzab eller khinzab. Samma. Han kommer och stör i bönen. Därför man ska säga att det blir en shaitan rajim. Spotta 3 gånger lätt åt vänster. Lätt så här. Inte spott. Ja, men vissa gör ju så. Han förstör den andras bön. Han står här och han gör så. Jag står, jag tänker. Man tänker, vad gör du för något? Nu du hämtar din khinzab till mig. Sen måste jag göra. Därför man gör lätt. Islam det är lätt. Inte hålla på med störande grejer. Och det störs. Wallahi alla som jag dicker högt i bönen. Bredvid det. Han viskar hur mycket som helst. Jag vill göra min dua och du gör din dua. Inte jag börjar ska säga amin till din dua. Jag har min dua och du har din. Stör inte andra i salat. Alla vet det här syskon. Jag har hört det här själva. En av följeslagarna han kom till Allah sen debut sallallahu alaihi wasallam. Och han sa... Det är mycket som islam befaller mig. Det finns mycket regler i islam. Det vill säga det finns mycket som är frivilligt i islam. Mycket saker som är sunna rekommenderar att göra. Alhamdulillah. Allah gett dig många vägar till paradiset. Men det är ett sätt att få framgång. Vad du än gör i livet. Och det är via disciplin. Om du tar disciplin du kommer inte göra någonting. Inte ens en god handling du gör. För du har ingen disciplin att orka göra en viss bra handling. Därför disciplin syskon.
ده الإسلام لارقص ديسيبلين. إني كوميسير سبحان الله نبروفيت صلى الله عليه وسلم صار أت مست ألسك ده حنينوس الله أردم سمر ما هي ترهرا كونتينيليا أبن أم دم فو أبن أم دم فو من دياري هلا تيدن دلاس إن سيدا بردا دبير إن سنا بن بردا ديو نوتي أورت رونت أنا حاني سوبرمان إم بكا والله أكبر وسن رستنا أورت حنيين تين ناي هلا تيدن هم بيجر هم بيجر هم بيجر وده ديسيبلين الإسلام لاروس ديسيبلين وما بدو وما أذكارن وما دعان وما الصلاة كلها نرمي إقامة سبينغ رول وما نفهمتون توسن مليون من نخور إقامة خلاص إنجين جير جير نونستانس براتا رنت الله ستوري راكاليد الله ستوري سامس الله أكبر إن إمام لنت نون دا باكسون في شاكي آي ياسكا با إمام استن الله أكبر ناي دون فاتر فين زن إمام بلسنر وفي ليدر هارا بفلي مي سو يلا فال سو دن هاي فلي سلاغرن فروغر بروفيتن هار ودو سي بروفيتن han säger till profeten Alisa-Sulam, berätta för mig någonting som jag kan hålla fast vid, någonting lätt som jag ständigt kan göra. Och då sa profeten la yazalu lisanuka ratban bi dhikri la, yani låt din tunga ständigt vara fuktig av att du ihågkommer Allah. Yani din mun ska inte ens bli torr, du ska ofta och då komma ihåg Allah subhanahu wa ta'ala. Vad är ihågkommandet av Allah? Kanske någon sitter hela lektionen och säger ihågkommandet, ihågkommandet, pratar man. يعني سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله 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 أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم ده هاري ذكر ده هاري أتوهكما الله هنجني مين ونما نيودي ودو براتي يوم ريكتي ذكر دنها سبحان سترس ذكر يا بيت انت بادن يور في افكت يا هاي نوني دنها الحمد لله الحمد لله يا بيت انت ازباري والله يا بيت انت وكان نوم فكلارت مي باري Vad betyder det ens? Det där är inte dicker. Det där är inte dicker. Det är som de här, ni har säkert sett de här viral videos. Någon imam, han ber 10 minuter. Han ber, vad läser han för någonting? Det är Koran. Ni vet, man behöver inte säga Koran. Jag säger fel. För att Koranen, det heter så på svenska. Man kan säga helt så, helt klart och det är rätt. Koranen. Koran är på arabiska. Han läser Koranen, men han gör så snabbt. Man hör inte ens vad han säger. Det är lek. Sen Nej, samma med dikri ibland syskon. Lugn och ro. Varför har vi stress när vi ska nämna Allah subhanahu wa ta'ala? Varför har vi stress? Stress till vad? Och vad säger Allah? Ala bi dikri la tatma'innu al-qulub. Att i ihågkommandet av Allah, när vi gör det här, lugn och ro, du kommer ihåg Allah, du läser Koranen, det är dikr, du kommer ihåg Allah genom Allahs tal och så vidare, finner hjärtat frid. Exakt vad varje människa vill ha. Alla människor, vem den är, han vill känna harmoni och frid inombords. Och ofta vi gör inte det. Vi har stressfyllda liv, stressade månader, kvällar, stress med folk, stress med jobb, stress med skola. Man är missnöjd med saker. Ibland man är missnöjd med vädret, man är missnöjd med det här, man är missnöjd med sin bil. Man är missnöjd hela tiden. Hela tiden det är någonting som bother en, som stör en. Det är käpp i hjulet hela tiden. Men den som ihågkommer Allah och förstår vad han gör för dikr morgon och kväll. Han kommer gå på jorden lugn och ro. Alltså han kommer komma ihåg Allah. Han behöver inte vara orolig för något. För han har ju sagt du'an. Bismillahilladhi la yaduru ma ismu shay'in fil ardi wa la fis samawati wa huwa as-sami'ul 'alim. Exempelvis 3 gånger morgon och kväll. Han har sagt på kvällen a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Han har sagt det nu. Han har läst surat al-falaq och surat an-nas. Han är skyddad. När han gick ut från sitt hem, han läser Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kallas, han är skyddad. Han är med Allah. Och om du är med Allah, vad bryr du dig om vad som händer? Vad bryr du dig? Du vet själv, det kommer att lösa sig. Allting kommer att lösa sig. Och när det händer är någonting, det är Allahs vilja och qadr att det här händer. En ny dag, en ny chans. Lösningsorienterad. Allah vet bäst. Man tar livet lite annorlunda. Ha? Det är det vi ser ju på morgonen ju. Vi är ju nöjda med Allah, eller hur? Raditu billahi rabban. وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Vi kommer ihåg det här varje morgon när vi säger vi är nöjda med Allah som vår Herre. وبالإسلام دينا och vi är nöjda med Islam som vår religion. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Vi är nöjda med profeten Muhammad صلى الله عليه وسلم som vår profet. Alhamdulillah. Vi är nöjda. Vi ber Allah varje morgon om hjälp. Eller hur? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Varje morgon man säger den här duan. Finns det hissen muslim? Finns det den här appen? Har ni appen eller?
Om ni inte har den, ladda ner den. Hisnul Muslim, H-I-S-N-U-L. Hisnul Muslim, svenska. Det kommer med svensk översättning, det kommer med audio, det kommer med våra bokstäver om du inte kan läsa arabiska. Allt. Gör de här morgon- och kvällsadkar. Vad betyder det här? Vad är det du säger? Allahumma inna as'aluka ilman nafi'an. Allah, skänk mig gynnande kunskap. Och riskan tajiban och en bra försörjning. Halal försörjning, jag behöver jobb. Och riskan tajiban. Och amalen mutakabbala och handling som du accepterar. Allah. Varje morgon. Fullt med sådana här dua man gör på morgonen. Där man söker skydd och hjälp och vägledning. Tänk dig, du gör det här på morgonen efter fajr. Och sen du gör andra dua under dagen. Och olika adhkar på när du äter mat till exempel, du säger bismillah. Men hur stark är din bismillah? När du säger bismillah, shaitanen kan inte ens äta med dig. Fattar du att du, hur starkt det betyder? Och alhamdulillah efter. Det finns en, alhamdulillah betyder inte tack för maten. Man kan säga tack för maten till någon. Tack för maten. Men alhamdulillah betyder lov och pris tillkommer Allah. Det är större än bara tack. Att säga tack för maten. Om du säger alhamdulillah alladhi at'amani hadha ta'am wa razaqnihi min ghayri hawlin minni wa la quwwa, så blir du förlåten dina tidigare, om du säger det efter maten, blir du förlåten dina tidigare synder. Någon kanske sitter och tänker, bror, för jag vet hur det är. Man får tvivel och man har kollat för mycket grejer och man har fått ibland sån, man tror att man är så smart att man börjar ifrågasätta sån här grejer i islam också. Ej, hur kan det vara? Ska jag säga det och bli förlåten? Vad är det för något? Ja, det kan komma, jag är ärlig. Det kan komma till en muslim. Att han tänker så här. Hur? Jag har ju hört allt möjligt. Det är därför jag säger som exempel. Någon sa att han gjorde värsta synden. Sen jag sa att han gör istighfar. Säg astaghfirullah, be Allah om förlåtelse. Men vadå? Ska det räcka? Sitter du och ber förlåtelse till en människa, kompis? Vi pratar om Allah. Så när du prisar Allah, varför tror du att Allah inte ska förlåta dig dina synder? Varför, vad är det som kan, vad är det som stör dig? Att Allah inte ska förlåta dig när du prisar eller ber Allah om förlåtelse. Allah har lovat att förlåta. Allah älskar att förlåta. Allah älskar att folk vänder tillbaka och ångrar till honom. Profeten Ali sa ju att taj mina dem kaman la dhanba lahu. Att den som ångrar sig för en synd är som att han inte har synden alls. Tro gott om Allah. Så mina älskade bröder och systrar. Dhikr, imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, han sa en jättefin sak, den här imamen. Allah irhamu. Han sa att dhikr är andan i alla goda gärningar. Det ska finnas med i ihågkommandet av Allah. Vet ni, till och med när vi firar, när vi är glada, vi nämner Allah. Kolla på Eid. Allahu akbar, Allahu akbar. Tänk på att vi säger det. Tänk inte på att det bara ramsar. Bara sitter Allahu akbar. Nej, det är Allah. Du nämner Allah. Och inte Allahs namn störst. Allahu akbar. Folk glömmer ibland. Samma med bönen. Jag ser, alltså, tänk på det. När ni går in i salat, gör inte den här bara. Jag ska bara be Allah. Händerna hamnar, alltså, den hamnar inte ens vid axeln. Det är här. Ni har sett den själv. Om inte ni har gjort det, ni har sett den kanske. Och sen så här. Gör inte så här. Tänk på vad du säger. Allahu akbar. Allah är större än allting just nu. Jag går in nu i ett samtal med Allah. Och kastar dunja bakom mig. Och jag ger upp till Allah. Jag ger upp. Kalas. Give up. Det är jättestort, syskon. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri. Allah, say la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah säger, jag är Allah, det finns ingen sann gudom utom mig. Dyrka mig, dyrka mig därför och förrätta bönen wa aqim as-salata li dhikri, gör salat för att du ska minnas mig. Allah. Vad är det vi säger i bönen? I al-Fatiha och efter al-Fatiha och subhana rabbil azim i ruku, eller hur? Du gör inget steg där du inte nämner Allah. Sen du går ner i sujud, subhana rabbil a'la. Igen Allah. Sen du går upp, Allahu akbar, eller hur? Du nämner Allah igen. Vad säger du när du sitter mellan två sujud? Rabbi ghafirli, Allah förlåt mig. Subhanallah, hela din salat handlar om att ihågkomma Allah. Förstår ni nu dhikr, värdet av dhikr? Det ger dig inre frid. Det är en god handling som närmar dig Allah. Och det är bland de största av handlingar. Största av handlingar. Vi ska be för att ihågkomma Allah. Subhanallah. Mina älskade bröder och systrar i islam. Allahu akbar. Det finns jättemycket att säga. Allah, Allah, Allah. Kolla. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullah dhikran kathira. Vad säger Allah? Troende. Åkalla Allah honom och ha honom alltid i era tankar. Minns Allah ofta. Hela tiden.
Kom ihåg Allah. Jag vet att man glömmer ibland. Man är upptagen med dunya och allting och mobilen och allt. Allah al-musta'an. Allt. Ta en bort från Allah. Därför är det bra ibland att ha saker och ting som kanske får dig att minnas att du ska göra dikr till Allah. Till exempel som ha den där appen. Ha hissen muslim. Påminn dig på morgonen. Ja just det, jag ska göra morgon dikr. Kvälls dikr. Folk de säger till mig, bror, jag får som paralys. Varje dag jag får någon som säger jag har som paralys. De säger jinnerna stör mig. Och under ögat. Och folk har gjort sihr på mig. Ja, det går inte bra i skolan. Och någon annan påstår någonting annat. Det kan vara. Men alltså, alla är inte. Det är inte så att jinnen stör alla människor hela tiden. Men jag brukar säga, gör dina kvälls adkar. Läser du ayatul kursi innan du går och lägger dig? Eller kollar du sen Netflix skräckfilm sen han somnar? Han får mardröm. Vad ska han annars? Så han ska drömma om Jenna? Självklart han ska få mardröm. Shaitan kommer vara där och leka med honom och skoja med honom. Må Allah skydda oss alla. Så mina bröder och systrar, inte bara jag ska prata dikr, dikr, göra dikr, nej. Utan jag vill också säga, var kan man göra dikr? Dikr behöver inte ha wudu. Du behöver inte vara på en viss plats. Du behöver inte vara en specifik tid. Dikr är Allahs öppna dörr hela tiden du kan på ihågkomma Allah. Sovandes, liggande, alltså när du ligger ner, när du sitter upp, när du går, när du står, när du är ute, vart som helst. Kan du ihågkomma Allah subhanahu wa ta'ala. Alltid. Det är en dörr som är öppen hela tiden för Allahs tjänare. Låt oss använda oss av den här dörren. Och det är mycket belöning. Tänk dig bara att säga subhanallah. Nu jag hinner inte gå igenom varje dikr vad jag har för belöning. Men bara att säga till exempel subhanallah al-azim wa bihamdi. Det tar en sekund ungefär. Subhanallah al-azim wa bihamdi. Och vad gör den? Ghurzat lahu nakhlatun fil jannah. Han får en palm planterad åt sig i paradiset. Så du kan redan nu börja bygga din trädgård i paradiset. Förstår ni? Genom att göra dikr. Så mina syskon, om du kommer ihåg Allah, Allah kommer ihåg dig. Tänk på det. Jag vill säga till er, ladda ner den där appen. Ta hand om dikr, skoja inte med den. Låt inte dagarna gå så jag ska inshallah när jag lär mig arabiska. Du behöver inte ens kunna arabiska. Du kan lära dig säga astaghfirullah. Du kan lära dig säga alhamdulillah. Allahu akbar, eller hur? Man behöver inte lära sig arabiska kurs för det. Så mina syskon, gör dikr. Ja, min älskade bror. Du kan säga subhanallah wa bihamdi. Subhanallah al-adim wa bihamdi. Det finns så många sätt att göra dikr på. Ihågkommandet av Allah. Och Allah har gett oss så många dörrar att ihågkomma honom också. Och enkelt. Förstår ni? Det är så enkelt. Subhanallah. Ibland du behöver inte. Alltså du kan göra det tyst. Du behöver inte ens anstränga. Tänk dig helt död sådär. Du behöver inte ens anstränga dig. Vet ni? Jag hörde en person säga. Och testa själv nu. Jag vet att vissa skulle testa. Att när du säger la ilaha illallah. Du behöver inte ens röra läpparna. Titta själv. Allah. Allah har underlättat att kunna säga la ilaha illallah. Tänk dig om du är dödssjuk och du kan inte röra på läpparna. Ändå Allah har underlättat att du ska kunna säga la ilaha illallah. Alltså kom igen. Och sen man ska vara en person som går livet ut och han ihågkommer inte Allah. Må Allah göra oss bland dem som ihågkommer honom. Och inte glömma bort honom. Må Allah skydda oss från att slukas upp av dunja för mycket. Och gör så att vi kommer ihåg vårt nästa liv och att vi kämpar för att hamna i paradiset. Amin. Barakallahu fikum alla älskade bröder och systrar där ute och subhanallahu wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Så hörs vi imorgon inshallah. Mina älskade bröder och systrar. Allah yahfadkum. Må Allah belöna er. Appen Hisnul Muslim svenska. Ladda ner appen Hisnul Muslim svenska. Skänk till Helsingborg moskén. Var med och ge någonting. Även om det är 10 kronor. Må Allah belöna dig också min älskade bröder. Allihopa, alla bröder och systrar. Må Allah belöna er och ära er. Och vägleda oss alla. Och förlåta oss. Min älskade bror Udima, fint att se dig inne. Må Allah belöna dig för ditt viktiga arbete. Och jag ber Allah att han stärker dig i det. Och underlätta för dig. Okej. Alla älskade bröder och systrar, Allah yahfadkum. Så hörs vi inshallah imorgon. Må Allah bevara. Vi hörs imorgon bi'idnillahi ta'ala. Ha! Bi'idnillahi ta'ala vi hörs i tarawih live imorgon. Inshallah. Wa subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.